Hej och välkomna till fotbollssnack. Jag ska prata om tyska ligan i helgen. Spelade Borussia Dortmund mot Bremen och vann med 4-1, vilket gjorde att Borussia avancerade i tabellen och ligger just nu på femte plats. På onsdag spelar Borussia mot Union Berlin. Hertha Berlin har drabbats av corona, så de får för tillfället inte spela. Den 1 maj ska Borussia Dortmund möta ett lag i tyska andra ligan i DFB-pokal, som är Tysklands variant av svenska cupen. Vi börjar fredags med Everton Tottenham. Superstjärnan Harry Kane, 2 nya mål. Han levererar alltid med Tottenham när det gäller som mest. Nu när de jagar Champions League plats. Ja, så går vi över till lördagen. Vi har West Ham som åker på en förlust. Jesse Lingard, deras bästa värvning någonsin, enligt mig. Gjorde ett nytt mål, men de föll borta mot Newcastle med 3-2. Ja, och så har vi söndagen. United tog en otroligt viktig seger för att knappa in på sidledaren City. Ja, med 3-1 vann de mot Burnley hemmaplan. Och nu kommer det stora. Leicester City gick till final i FA-cupen och vann över Southampton och får möta Chelsea i finalen. Tack för mig. Hej. Och förresten, en sak till. I kväll så är det den sista matchen den omgång i Premier League, och det är Leeds United som tar emot Liverpool ikväll klockan 9. Vi får se om Liverpool kan rubba Leeds. Återstår att se. Den som det får se liksom. Vi får se ikväll vad som händer. Hur det går.